Och så vänder vi gitarren. Men det var ju flera år sedan. Nej, du ska göra det lite idag också. Och sen, sen efter det, då ska du på danskurs. Och sen ska du till sångfröken. Sångfröken, okej. Ja, och sen så allt annat som du ska göra. Du får faktiskt skydda dig nu. Jag ska skydda mig.